Så om ni är på Comic Con så kom gärna fram och säg hej om ni ser mig. YOLO. Men så, alltså, han blev så påverkad. Alltså, gud, vilken weird gubbe. Åh nej! Det kommer en vampyr! Ser ni vad jag ser? Alltså, det här trodde man inte första avsnittet. En natt där alla toddlers sover. Hej och välkomna till mig, Kim Power. Det här är min lilla simserie där jag kör... vad blir det? Seven Toddler Challenge eller bara Toddler Challenge. Vad du än vill kalla det helt enkelt. Det är så att det är inte lätt att ta hand om 7 stycken småbarn samtidigt. Nu är det någon som är uppe. Det är butlen. Happy! Jo, det är så att i förra avsnittet så skaffade jag en butler. Står en vampyr här utanför? Nej, han stod nyss. Det är så äckligt nu, för jag får alltid för mig att de ska gå in för dörren. Men jag vet att det finns olika vampyrregler, att de inte får gå in och oinbjudna och sådana grejer. Men i alla fall, alla sover, till och med liksom Ida, den vuxna, visst heter Ida, bra. Men vi har ju butlern, och i förra avsnittet då så skaffade jag honom. Och så typ, visste inte jag liksom hur, om han kunde hjälpa till med barnen. Men jag listade ut det, och jag tror jag skrev lite notis i den videon också. Att om barnen lär känna butlern så kan han hjälpa dem liksom med... typ det här. Ja, just det, potthjälp. Jag bara, nu behöver man inte göra det. Men, ja precis, då blev ju butlern kom upp här. Butten. Och jag döpte honom till Saria för att det var lätt för mig att komma ihåg. Men, alltså ni ska ju inte behöva sitta här och titta på när de sover, utan det är ju bara ett måste. Alltså jag måste ju visa att så här långt har det nog aldrig varit i den här serien. I alla fall i den här videon så ska vi hitta på något helt nytt, någonting som kan vara väldigt riskabelt för, jag ska inte spoila mer grejer, det kommer bli väldigt svårt, så häng kvar helt enkelt. Inte bara en, utan 2 stycken med mardrömmar som är på väg till Ida när hon sover. Ja, det är väl som vanligt, som varje natt. Så, alltså typ när jag har spelat med bara en toddler så har det också blivit lite sådär att typ nästan varje natt så kommer de upp och har såhär mardrömmar. Jag vet inte riktigt, kan man motverka det på något sätt? Om man kan det så får ni jättegärna skriva i kommentaren, men skriv inte om ni tror någonting, utan skriv om ni faktiskt vet. Hur motverkar man att barnen får mardrömmar? Vi får väl, alltså hon har ju sovit mycket som ni ser. Hon är självsäker, så hon är glad. Och nu ska hon äta kakor som säkert är mögliga, jag vet inte. Men jag tänkte typ, kan inte han, han är bara trött. Kan inte han liksom här, till exempel, nu ska jag visa mig att toddlen kan faktiskt vara med. Han kan få bubblor, och det betyder att han får bada, för att han tycker det är kul liksom. Det var bubbelbad, mer specifikt, här är ett vanligt bad så. Men om man pratar om favoritfärg, bokhjälp, ja, lek, ja. Du behöver inte gråta. Ja, jag får försöka ta hand om de här, så ska vi försöka satsa på det där lite mer svåra som jag pratade om. Ja, då börjar dagen sätta igång för de flesta här av alla små barn och vuxna och så. Jag tänkte att jag skulle ta lite tillfälligt i akt att visa här att jag har skalat av badrummet, så vi har 2, alltså det ser annorlunda ut nu. Så 2 stycken badkar, och sen här får man sitta och göra sitt och där också. Sen får man gå in här som vuxen och gå på toa liksom, för att det är lite annorlunda där, att om butlern badar någon samtidigt som hon måste jättemycket gå på toa, då ska hon inte behöva vänta liksom. Ja, men hur mycket mat har vi kvar i min lilla feeding station här? Oj, nu har kakorna ruttnat. Men jag tror att butlern kommer ta i tur med. Eller jag hoppas han kommer göra. Nej, men som sagt, nu börjar alla vakna. Eller liksom blir liksom redo. Här till exempel, var har vi den här personen? Där borta ligger han, ja. Så ja, jag får helt enkelt, för det handlar om att i dagens avsnitt så ska vi ha en liten utomhusaktivitet. Så det är dags att äta och bli påklädda och bada för en del. Så det blir mycket att göra. Alltså, precis nu så fick jag ett meddelande om att Nerdcon är i stan. Vad roligt, för att när jag spelar in den här videon så är det
fredag. Och då så har Comic-Con precis börjat, liksom Comic-Con i Sverige på Kistamässan. Och vi kommer ju vara där. Så när den här videon kommer ut ska det ju vara lördag. Och då så kommer vi vara där och ha fanträffar. Och liksom så på söndagen så ska jag ha en gamingpanel. Så det var lite kul att den här kommer. Då kommer jag tänka på Comic-Con. Så om ni är på Comic-Con så kom gärna fram och säg hej om ni ser mig. YOLO! Tada! Såg ni hennes min, by the way, när hon landade här? Hon bara, så här rös liksom. Hon vet att det kommer bli en kaosdag. Det här är en playground helt enkelt. Alltså en lekplats. Jag laddade ner den. Den hette typ bara så här Toddlers Playground. Jätteglad gubbe. Så jag tänkte att alltså, vi har ju haft våra stunder och duster och mycket liksom, med barnen. Och nu är det väl klart att de ska liksom, bara få gå lösa här och bara ha jättekul. Jag hittade som sagt den här i galleriet och den var jättesnygg för jag orkade inte bygga min egen. Så liksom, vi klickade direkt med den här byggnaden eller parken är det ju faktiskt. Nu ska vi se här. Gå till dagis kan de göra okej. Okay. Jaha. Så om man trycker där då får ungen gå till dagis. Så först så tänkte jag faktiskt lämna hemma Mattias här, eller lämna honom hemma helt enkelt. Innan du går iväg så finns det ju lite här som jag såg att vi behöver göra. Där ja. För att han typ hade inte riktigt så här, han hade jättelite, så han behöver sova och sådana saker. Men så tänker jag att det kanske är fusk. Man kanske måste ha barnen hela tiden. Men sen ändå. Jag vet inte, jag har inte sett, just i de reglerna jag såg så fanns det ingen som sa att du får inte, barnen får inte gå till dagis. Jag gillar att experimentera lite med reglerna i Sims, hörni. Men ja, så om han blir jättejobbig, då kanske man kan skicka honom till dagis. I alla fall, nu ska de gå helt bananas här. Och det är ju liksom fortfarande rätt så... Alltså det är fortfarande en ganska jobbig challenge. På tanke på att jag måste ändå ha koll på dem hela tiden om det finns behov. Till exempel hon är bara okej. Okay, så jag tänkte typ om hon var hungrig eller någonting som gjorde att hon inte... Där blev hon ledsen. Japp, ni ser. Och här, massa prat. Alla liksom, jag har lyckats få alla till grönt i alla fall. Och alltså, ni som har liksom följt mig länge, ni vet ju att jag är mycket för det här med mina simmar ska vara gröna i sina... Oj, okej, såg ni vad som hände där? Det såg jag. Hon bar tydligen det barnet fast hon inte gjorde det då. Men så varsågod. Nej, men jag gillar verkligen att ha mina simmar på grönt. Och jag visste att den här challengen kommer att tära på mitt sinne. Att det kommer inte vara grönt. Var har vi det ledsna lilla barnet nu då? Tänker det bäst att ta hand om dem? Då kommer han här. Tonåring. Det glittrar där borta när tonåringen och hon börjar prata. Han är superduperlekfull. Han lever ju livet just nu. Men han måste också få sova på något sätt innan det liksom går för långt. Undrar om man ska ta honom att han ska gå och sova nu. Han kanske ska sova på den här. I skuggan. Och hon var ledsen. Vart har vi alla? Alla är så ledsna hela tiden. Ja. Ni får gå dit helt enkelt om ni vill ha uppmärksamhet från mamma. Hon behöver... Oh, herregud. Men det är samma saker. Alltså, hon behövde bada men det är liksom ingenting som jag riktigt kan göra. Så typ... Hon ska gå och gråta tror jag. Mm. Kan inte hon prata med honom då? Prata med främling. Kanske blir ännu ledsnare då. Men jag tänker att liksom, de kanske kan leka eller någonting. Nu kommer hon där, ja. Som sagt, det här är ju en kärringe tjej. Men alla gillar tydligen att leka med den som är i mitten. Och hon... Ja, hon vill leka med den. Sen här har vi lite... Såna här har jag sett ut lite överallt. Här har vi liksom den lite vanligare. Alltså de mer vanliga leksakerna som man känner igen. Och sen så tänkte jag, men eftersom att jag ska hit med alla mina toddlers. Så, ja, då ska jag sätta ut lite leksaker överallt så att de inte behöver gå så långt. Men han ska leka i alla fall. Kan inte välja en syster. Jag gissar på att hon ska leka med honom. Men hon måste tyvärr agera mycket som förälder. Typ här har hon ett jätteensamt barn. Vad gör du? Och han... Ska du gå på toa själv eller? Nej, han ska leka. Okej, det behöver du inte göra. Så, ni kan väl typ göra saker tillsammans där. Men han löver säkert ut massa saker. Det är därför glittrar över hans huvud. Nu ska hon gå och leka. Hon då, hon vill gå till sin be om tröst. Se där. Det är det hon är till för. Hon ska hålla koll på alla, hon ska ha 7 ögon helst och hålla koll på alla samtidigt. Tui, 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 tui. Det är ju så
att Linda här, hon har ju den där egenskapen. Fast hon säger nej. Alltså hur ska hon ha det på jobben? Men ett småbarns väg är outgrundliga, som man brukar säga. Vi provar att trösta igen. Och sen om inte det går, då kan man skämta lite med henne. Så. Men i alla fall, Linda här skulle jag säga. Hennes egenskap är ängellik tydligen, så hon ska inte vara så besvärlig. Nej, okej, då är det nog hon som är... Nej, det är många barn att leda på. Där. Den här simmen. Malin, hon är klängig, så jag tänkte att hon behöver mycket uppmärksamhet. I alla fall, med kära Lin... Nej, kära Ida går upp i föräldranivå, om man säger så. Hon utvecklas lite med att prata och skämta. Massa barn som staplar omkring här. De lyckas gå upp i nivå att gå, helt enkelt. Vi ska se, jag tror hon är okej nu. Ja, men hon är sövig. Så typ, vi får väl ta en liten sån här och hoppas att de kan sova. Vi ser, han vill inte sova där. Jag tror det är alldeles för mycket kul i livet för att man ska vilja... Men hallå! Han gick rakt igenom där. Prova nu då. Där. Ja, han hade syskon här som han säkert ville leka med egentligen. Okej, så han kan inte sova. Ta kort på alla sina barn. Ah ja, yeah. Nu fastnar musen. Han är bara överallt till för till. Så det här blir kul. Första bilden som man tar på ett barn. Så, och så kan man typ, om de ligger i inventoriet nu. Där, så kan man sätta upp dem hemma sen. Ni leker, han ska bara gå och berätta saker från hela tiden. Det är rätt så kul ändå. Sen hade vi ju, han var ju här borta och lekte själv. Hon var det väl som var trött. Nej, det var hon inte. Men det är ju sådär, alltså de behöver ju tupplura sig. Och jag visste ju det. Och så tänkte jag att de kanske kan tupplura sig här. Alltså det är typ alltid så. Barn behöver ju sova mitt på dagen. Och jag var medveten om det. Nu, vem ska du gå och läxa upp den här gången? Kan inte ni prata med varandra? Prata med främling. Så kan vi läxa upp henne. Ja, ett plus ett är två. Jo, alltså i den här... På den här tomten. Se om jag kan få fram det på något sätt. Här. Här ser ni vad den heter. Oj, vad högt ljud det var nu. Toddlers Playground, jätteglad gubbe. Så prova och sök på det. Då kanske ni får upp den här som jag har. Jag valde att den här skulle ha liksom egenskaper, den här parken. Och då valde jag den här. Barnlek. Barn verkar lära sig snabbare här. Och sen den här tog jag bara för att... Jag vet inte, det passar bra. Det är barn här och så. Så tänkte jag man kunde lägga dit en snuskbuske någonstans. Så att kanske vuxna kunde få göra vad de ville, men det blev inte så. Och sen här var liksom att man kunde bara utveckla snabbare rent socialt. Så det tyckte jag var jättebra. Liksom. Det kanske funkar för barn och sen verkar det funka för de vuxna också. En rolig grej som jag tänkte att jag kan berätta. Jag vet inte om det är någon som känner igen den här platsen. Men det här är faktiskt där jag hade Powerfamiljen. Och deras första tomt här. Och det var första gången jag spelade Sims 4. Nej, vänta, det var inte alls det. Nu ljuger jag för er. Första gången jag spelade Sims 4 och gjorde en tomt till min powerfamiljen där då. Då var det ju faktiskt ute i öknen. Och sen så flyttade de hit. Och så tog det ingen evighet direkt innan de byggde om huset. Och hade så här Halloween-tema liksom. Nu ska vi se här. Hon ska titta där. Men jag såg att det var någon där som behövde hjälp med någonting. Så. Och sen har hon något konstig person där. Mm. Jag gissar på att han är med i en klubb som... Ja. Det är därför han har på sådana konstiga kläderna. Är han med i någon klubb? Nej. Han är sövig. Då ska vi se. Hon är också sovig. Men han sitter i vägen. Ful! Nej, jag ska. Men ta en tupplur där. Det kommer sluta med att alla barn kommer sova på bänkar. Se om du är tillräckligt hög level. Ursäkta, men jag är liksom inte... Ja. Det var inte så länge sedan jag vaknade, må jag säga. Så jag har inte värmt upp så mycket. Nej, han sticker! Åh, synd. Då provar vi här då. Pott, help. Det... Jag tycker det är lite kul att man, även att man är, challengen är att man själv ska ta hand om 7 stycken barn, så får man ändå ta hjälp av andra vuxna, som butlern eller barnskötaren. Och du är vaken och är glad, ser jag, eller? Du gör your mind and your own business, som ni såg där och där. Ja, just det, precis. Gå och lägg dig igen, det är mycket skönare när ni sover.
Håll dig! Hold your horses. Men så, alltså, han blev så påverkad. Alltså, gud, vilken weird gubbe. Han blev så påverkad av att alla barn sover. Ja, ja, det finns folk till allt, eller vad brukar man säga? Hon planerar redan nu att efter att hon har sovit klart, då ska hon leka. Just det, nu hamnar han i level 2 här. Så det betyder att han kan gå på pottan själv sen. Vet du, det har jag listat ut. Nej, vad fina de är ändå. Klockan är ju ändå 18, så jag förstår. Jag har inte tänkt på vad klockan är. Men jag känner ju ändå att det här var alltså, mission complete. Att ha en utedag med alla barn. Alltså, oj, det är mycket som händer nu. Jag tror att det är dags att dra sig hemåt. Men faktiskt så känner jag att... Nej, men han har nog redan gått upp i så här level 2. Så jag kan nog åka hem nu, tror jag. Så vi ses väl hemma helt enkelt. Åh nej! Det kommer en vampyr! Han gick asläskigt. Nej, okej. Okej. För att jag skulle spara spelet här, tänkte jag. Så, åh, vackert ska det vara. Men så stod det att du får inte spara när det är en vampyr i närheten. Och jag bara, säg vad? Och så ser jag hur någon som går jätteläskigt utanför. Nu är han osynlig till exempel. Han blev en fladdermis. En liten fladdermis. Ja, ja. Jag kämpar. Med att liksom få alla i säng. Nu vet jag inte vad butlen har på och pajar allt. Kan man trycka på butlen? Och sen hjälp. Nej. Vänlig. Berättelse, bildkort. Nej, ja, då får du gå och lägga dig själv. Ja, men gå ut i vägen. Det är skitbra. Visst, tjena, hej. Då, som ni ser här. Ja, Sara är i säng. Hon håller på. Hon har just ätit. Hon hade en lång potträning som gick dåligt tyvärr. Hon... du får ta plats liksom. Ta den plats du hittar. De som finns kvar och så. Men ni ser att alla är typ på väg nu. Hon sover. Butlen, jag har aldrig sett honom sova. Jag har gått så här 2 nätter. Jag tror jag aldrig sett honom sova. Han sover när jag inte är hemma helt enkelt. Jag och sen var det någon som behövde liksom så här bada och gå på toa och sådana grejer. Fast de var så här alldeles för trötta. Så då fick det vara helt enkelt. Hon sitter och äter efter en lång dag. Klockan är... Oj, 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 vad klockan är så helt enkelt. Stoppa undan för att det inte ska bli gammalt. Och så snabbspolar vi jättemycket här. För att jag tycker att det är en kul grej. Och att alla ska sova när vi avslutar. För då känns det som att det är avslutning på riktigt. Nej, nu hörde jag någonting här. Alltså, snygg eller? Vem är det som är Lysin? Det är inte hon. Det är han, as usual. Och snälla, väck inte. Oh, det är därför de är så fula allihopa. Oh, han väckte alla. Men alltså, jag bara, ska avsluta. Jag är så naiv. Blablabla. Nu är alla vakna och ledsna säkert. Jag tänker att Butlin kanske inte sover i samma rum som henne. I alla fall, gud vad roligt var. Alla är uppe nu. Hon ska irra till och med. Nej, du ska inte irra. Jag lovar. Han sover, det rör inte honom en sekund. Titta på, var är du? Nej, vi ska sova, vi ska vara glada. Tralala. Ben bara, nej, vi behöver inte det. Åh, gå och lägg dig. Du får göra vad du vill. Okej, så. Ja, men nu, alltså det här är ju ändå close enough. Alltså nu är väl nästan alla och sover och så. Hon kommer gå och lägga sig efter bad och lite prat med butlen. Tack så mycket för att ni kollade på ännu en video med 7 Toddlers Challenge. Just nu på skärmen så ser ni att ni kan prenumerera på min kanal. Ni kan kolla på fler Sims-videos eller Minecraft-videos eller vad ni nu vill se. Stay strong, out of power. Tack så mycket för att ni kollade. Hej då!